I denna video ska vi se på den allmänna potensfunktionen x upphöjt till r. Vi börjar med att se på när den är definierad, den här funktionen. Den är definierad för alla x som tillhör de reella talen om det är så att r, den här exponenten, om den är ett positivt heltal, det vill säga 1, 2, 3 eller så vidare. Den är definierad för alla x som är olika 0. Om det är så att r är lika med 0 eller om r är ett negativt heltal. Och så är den definierad för alla x som är större än 0 om det är så att r inte är ett heltal. Det vill säga om r är ett rationellt tal eller ett irrationellt tal. Sen har vi också för den här potensfunktionen så har vi en deriveringsregel. Vi känner från tidigare till deriveringsregeln för det fall då vi har den här exponenten att vara ett heltal. Då vet vi att om vi deriverar x upphöjt till n, den potensfunktionen, så flyttar vi ner n och i potensen så blir det n minus 1. Nu ska vi se på det här lite mera allmänna fallet. Och i det här allmänna fallet så har vi då helt enkelt så att där har vi den här som vi ska derivera, den här potensfunktionen. Så vi har derivatan av den, att vi ska derivera x upphöjt till r. Och derivatan av den blir faktiskt r gånger x upphöjt till r minus 1. Så vi ser att den är likadan som den här då vi har att exponenten är ett positivt, eller då exponenten är ett heltal. Men nu ska vi komma ihåg att här måste vi sätta det här villkoret också, att vad kan r vara när den definierar den här? Om r kan vara vilket tal som helst, vilket reellt tal som helst, så då kan det ju också hända att r, eller det är väldigt troligt att r också är något annat än ett heltal. Så då måste vi sätta det här kravet att då måste x vara större än 0. Och då kan alltså r vara vilket reellt tal som helst. Så där var den enda skillnaden egentligen att nu kan inte x vara vilket tal som helst. Utan nu måste vi komma ihåg att då måste x vara större än 0 i det fallet att den här exponenten r är något annat än ett heltal. Vi ska se på ett exempel också där vi utnyttjar den här deriveringsregeln. I det här exemplet så har vi att vi ska derivera dels x upphöjt till ett halvt och dels funktionen f av x som då är lika med 4 minus x i kvadrat upphöjt till 3 tvåandelar. Och vi börjar med x i upphöjt till ett halvt. Så då vi deriverar den så kan vi då alltså följa den här deriveringsregeln. Och nu kommer vi ihåg, nu ska vi då också ställa kravet att x är större än 0. För den här är definierad då. Så vi flyttar ner ett halvt framför. Och så får vi x upphöjt till ett halvt minus 1. Det är alltså ett halvt gånger x upphöjt till minus ett halvt. X upphöjt till minus ett halvt, det kan vi skriva om som ett halvt gånger 1 delat med x upphöjt till ett halvt. Eftersom det här minustecknet det får vi bukt med om vi inverterar det här talet. Och där kan vi ytterligare skriva det som 1 delat med 2 gånger och x upphöjt till ett halvt. Det är samma sak som roten ur x. Men nu ska vi komma ihåg det här kravet som vi då också ställde på x här från början. Att vi kommer ihåg att skriva att x ska vara större än 0. Men där har vi alltså derivatan av x upphöjt till ett halvt. Det är då 1 delat med 2 gånger roten ur x. Sen i b, så där har vi då f av x. Och där har vi den här funktionen som vi ska derivera.
Vi tar och börjar med att definiera den, eller att säga att vad får x vara där. Och nu har vi ju då att det är hela det här som är upphöjt till 3 tvåandelar. Så vi har alltså inte ett heltal som exponent där. Då måste vi kräva att det här ska vara större än 0. Så att 4 minus x i kvadrat ska vara större än 0. Och det kommer att betyda då att x måste ligga mellan minus 2 och 2. Så det här ger att x ska vara mellan minus 2 och 2. Så då är den här f av x definierad. Och därefter tar vi då derivera den. Så derivaten av f av x är lika med, och vi flyttar ner 3 tvåandelar framför. Så 3 tvåandelar. Sen får vi 4 minus x i kvadrat upphöjt till. Och så har vi då alltså 3 tvåandelar minus 1. Och det blir 1/2. Och så ska vi komma ihåg, vi har pratat om sammansatt funktion och derivaten för en sammansatt funktion. Så här har vi då alltså en sammansatt funktion. Så då ska vi också komma ihåg den här inre funktionens derivata. Så vi multiplicerar ännu med inre funktionens derivata. Och den är alltså minus 2x. Att derivaten av 4 är 0, men derivaten av minus x i kvadrat. Flyttar ner 2, det lämnar upphöjt till 1 där. Så där har vi alltså den inre funktionens derivata. Och så tar vi och förenklar det här. Vi har minus 2x gånger 3 tvåandelar. Den där 2 tar ut denna 2. Så framför det här uttrycket får vi alltså minus 3. Den är kvar, minustecknet därifrån. Och så x också härifrån. Och så har vi då 4 minus x i kvadrat upphöjt till 1/2. Vi sa tidigare att upphöjt till 1/2, det kan vi ersätta med ett rottecken. Så vi får alltså 3x gånger 4 minus x i kvadrat och roten ur det. Man kan nog också skriva upphöjt till 1/2 istället för det här rottecknet. Att det är inte på det sättet någon större skillnad mellan de två. Men där fick vi alltså de här derivaterna som vi skulle ta reda på. Sen ska vi se på ett litet obs där. Vi observerar att om vi har den här potensfunktionen f av x och x upphöjt till r, så är ju den då alltså definierad då x är större än 0 i det fall att r kan vara vilket reellt tal som helst. Men så har vi också att den är strängt växande i det fallet att r är större än 0. Eftersom, om vi ser på derivaten för den där, så har vi ju då just att derivaten för f av x så är lika med, så har vi flyttat ner r där och så får vi x upphöjt till r minus 1. R det var större än 0, så den har vi egentligen under kontroll. Då kan vi också se på den här. Den här, den är också större än 0 eftersom vi har att x är större än 0. Och då vi har ett tal som är större än 0 som är upphöjt i någon exponent. Så då kommer det alltid också att vara större än 0. Vi ska se på ett exempel till här också. Och här ska vi då utnyttja dels det här att vi kan beräkna nu då derivaten för en allmän potensfunktion. Där den här potensen då, eller den här exponenten inte behöver vara ett heltal utan den kan vara även ett irrationellt tal. Här till exempel så har vi Nepers tal. Jag kan skriva in här också att obs. Det här där så betyder alltså det talet 2,718 och så vidare. Det vill säga Nepers tal. Så det är då ett tal på samma sätt som pi. Vi har alltså nu då, vår uppgift här är att vi ska bestämma det största värdet för den här funktionen f av x. Och den är då alltså 2x upphöjt till e minus 2ex. Och det är alltså det största värdet för den där funktionen i intervallet från 1/3 till 4.
Vi kan först då konstatera här nu att det här är en kontinuerlig funktion i det här intervallet. Och sen kan vi också säga att den är deriverbar i det öppna intervallet från 1/3 till 4. Så det tar vi och skriver här till först att f av x är kontinuerlig i det slutna intervallet 1/3 till 4, och så är den också deriverbar i det öppna intervallet 1/3 till 4 där. Och här är det öppna intervallet, för vi kan då inte riktigt derivera där de där ändpunkterna. Att där känner man inte riktigt till vad som händer då med derivaten i och med att det är en ändpunkt. Så man vet inte hur funktionen skulle fortsätta om den skulle fortsätta då efter det. Här nu då så kan vi också konstatera att just det här att den är kontinuerlig. Vi funderar det här att när är den definierad den här. Då vi har x upphöjt till e, så då måste vi ju komma ihåg att x, det måste vara större än 0. Då vi har här nu då en exponent som är irrationell. X tillhör ju då, x är ju i det här intervallet och där är x större än 0. Så där är vi okej. Och nu då vi ska ta reda på det största värdet för den här funktionen i det här intervallet, så då tar vi och utnyttjar Fermats sats. Så Fermats sats, den säger då alltså att för att hitta det största värdet i det här intervallet så ska vi undersöka de här ändpunkterna för intervallet. Där kan det hända att det finns det här största värdet. Och så ska vi också undersöka derivatans nollställen. Att där kan det även hända att det här största värdet finns. Samma sak gäller ju för det minsta värdet. Vi börjar med att derivera den där. Så derivatan för f så är lika med. Och då tar vi derivatan för den här första. Vi har den där 2, den är kvar där. Men sen derivatan då av x upphöjt till e. E flyttas ner. Så får vi x upphöjt till e minus 1. Derivatan för minus 2ex är minus 2e. Och så vill vi ha derivatans nollställen. Derivatans nollställen. Så vi ställer 2e x upphöjt till e minus 1 minus 2e lika med 0. Flyttar över så vi får 2e upphöjt till, gånger x upphöjt till e minus 1 är lika med 2e. Nu har vi 2e på båda sidorna. Det är olika noll så vi kan dela med det. Och det ger oss då x upphöjt till e minus 1 är lika med 1. Och nu skulle vi då vilja ha reda på x. Så vi skulle vilja bli av med den här egentligen. Då kan vi utnyttja det faktum att vi kan höja upp båda sidorna till 1 delat med e minus 1. Det är egentligen också som att använda sig av funktionen. Vi kan tänka oss att vi har en funktion f av t. Till exempel istället för f kan vi sätta g där egentligen. Så att g av t. Så den är lika med att vi har då t upphöjt till 1 delat med e minus 1. Så att om vi sätter in att vi applicerar den här funktionen, vi låter den operera på båda sidorna. Så då får vi helt enkelt så att här på vänstra sidan. Så om vi har då x upphöjt till e minus 1 och sen ytterligare upphöjt till det här. Så då tar dessa två exponenter, de tar ut varandra eftersom det blir då multiplicerat med varandra. Så här har vi då egentligen x upphöjt till 1. Och det är då lika med 1 upphöjt till 1 delat med e minus 1. 1 upphöjt till något tal, det är 1. Så x är alltså lika med 1. Och där har vi nu då fått de här
det här derivatans nollställe. Det finns alltså inom det här intervallet, så vi ska undersöka det också utöver då de här ändpunkterna. Så de värden som vi undersöker är alltså 1/3. Så vi bara ser att vilket funktionsvärde får vi för 1/3. Då sätter vi alltså in 1/3 här i den här ursprungliga ekvationen på x:s plats. Så det är lika med 2 gånger 1/3 upphöjt till e minus 2e gånger 1/3. Vi kan förenkla lite grann och skriva om 1 upphöjt till e, det blir 1, och delat med 3 upphöjt till e, så det är i nämnaren där, så det är 2 delat med 3 upphöjt till e minus, och där har vi då alltså 2e delat med 3. För att få lite hum om att vad är det här för värde, så kan man slå in det på räknaren och se ett närmare värde för det, så ungefär minus 1,7. Sen har vi då också f av 1, det är lika med 2 gånger 1 upphöjt till e minus 2e gånger 1, som är lika med 2 minus 2e, och det är ungefär minus 3,4. Det är inte så stora värden ännu. Vi ska ta och se om det här sista är större än det här första. Hittills är det den här vänstra gränsen av intervallet, så den ger det största värdet hittills. Så vi ser om vi sätter in 4 på x:s plats. 2 gånger 4 upphöjt till e minus 2e gånger 4. Som är lika med 2 gånger 4e minus 8e. Det ger det här med värdet 64,9. Så det var ordentligt störst, det värdet. Så där har vi då alltså bestämt det största värdet för den här funktionen f av x i detta intervall med hjälp av Fermat-sats. Och då kommer vi ihåg att vi ger då inte närmevärdet, utan vi ger det exakta värdet. Närmevärdet ger vi om man frågar efter närmevärdet i uppgiftstexten.